I don't know how to fall in love anymore. As a kid I found it easy, but my heart has shut the door. I don't really like to talk about it, and I have always kept things to myself inside this crazy head. Sometimes. Hej Nilla Nisa. Hej Joakim. Vad var det för låt? Det var en låt från min nya skiva. I don't know how to fall in love anymore heter den. Ja. Du, har inte rest så långt idag? Nej, från Helsingborg bara. Så det var jätteroligt att jag fick komma och hälsa på här i Arlöv. Du, när du träffar folk för första gången och ska beskriva vilken slags artist du är, vad brukar du säga då? Jag brukar väl säga singer-songwriter. Soft pop rock musik skriver jag väl. Och vad skriver du om texterna? Skriver om ja, allt möjligt, sånt som jag funderar på och som berör mig och som jag känner att jag vill skriva av mig. Om, ja, allt från relationer till hur världen ser ut och miljö och orättvisor och försöker ge dem svagare röster i mina låtar. Och sen är du ute och turnerar med legenden Dan Hylander. Hur kommer det sig? Vi träffades faktiskt på en välgörenhetsgala på Tivoli i Helsingborg. Jag tror det var Rickfors som hade dragit ihop en konsert då för att hjälpa ett barnhem i Kenya som han engagerade sig. Och så träffades vi där och pratade lite och sen så hörde de av sig nu när han skulle ut på turné. Frågade om jag ville följa med som gästartist och som musiker i bandet. Och så spelar gitarr och sjunger. Och sen har jag också stora lyckan att få spela två egna låtar i varje konsert också. Så. Hur går konserten annars då? Hur är det att stå där på scen med honom? Det är jättekul. Ja, det är jätteroligt. Han har ju en fantastisk publik också. Och en stor låtskatt att ta om. Så det är härligt. Du, jag tänkte vi skulle prata om vatten en stund. Okej. Du pluggade marinbiologi ett tag. Ja, lite grann. Varför då? För att dels älskar jag djur och natur och älskar livet under ytan. Och tycker om att dyka och snorkla och bland. Ja, valar, delfiner och hajar och fiskar och koraller tycker det är en fantastisk värld. Och så jag hade väl lite tankar tag på att arbeta med miljöfrågor då, för att hjälpa havet och så. Ja, och på tal om vatten igen. Mm. En av dina senaste låtar har du spelat in en video till som utspelas helt under vatten. Ja. Just Dance heter det. Just Dance, ja. Vi kikar lite igen på den. Okej. Okay. I run my fingers through my hair. I got my confidence at war. And it's time to let us be. Cause I can sit here and eat more. And now it's time to set us free. Cause I want you on my foot. Ja, men hur var det att spela in den här videon? Nej, det var extremt svårt. Alltså, det var något av det svåraste jag har gjort. När jag ser det så tycker jag det är otroligt hur det ser inte så svårt ut när man ser det. Men det var väldigt jobbigt. Vi höll på i 4-5 timmar och spelade in för de här 3 minuterna. Då. Så att jag har ju viktbält under klänningen och fridyker ner. Och så. Ja. Men för dig var det extra tufft eftersom du var med i tsunamin, eller hur? Ja, jo, precis. Jag hade ju en stor tur att överleva. Jag höll på att stryka med det. Så att just att ha spelat in den här videon, det är jag faktiskt väldigt stolt över. Att jag lyckades klara av det. För det är väldigt lätt att få panikkänslor när man är under vatten. Och man hör ingenting och ser ingenting. Och så då håller andan och så. Så att mentalt så känner jag mig extremt stolt över att jag lyckades genomföra det. Ja, det känns stort. Det är över 5 år sedan nu. Som... Tsunamin. Ja. Mm. Och du var där med din mamma i Thailand. Vad hände? Vi var på stranden när tsunamin kom. Alltså, vi märkte aldrig att det var en jordbävning. För det var ju, en del kände ju att det var en jordbävning så på morgonen. Men jag tror att, för vi var ju snorkla med hajarna på morgonen. Så vi var väl i vattnet då när jordbävningen hände. Så det var nog därför vi inte tänkte på det. Och sen så vi var på pipi. Och där vi varit flera gånger innan. Och just natten innan så var det fullmåne. Och då brukade det vara en extrem skillnad mellan ebb och flod. Så vi tänkte inte på... Alltså för oss var det naturligt att vattnet försvann. Det brukar vara extrema skillnader. Så att vi tänkte inte på det första att det var något konstigt. Men det var sen när vattnet då kom tillbaka så där fort så förstod man att någonting var fel. Men då var det för sent. Så att vi var på stranden när det kom så vi skadades bara väldigt svårt. Så, men, För du hade en lång, lång tid innan alltså för att bli återställd igen, eller hur? Mm. Jo, jag fick ju frakturer och så massa infektioner var ju det som var det värsta då.
Så jag var inne ut på sjukhus till augusti 2005, året efter, alltså ett halvår efter, så lång tid efter. För varje gång jag har träffat dig så känns det som att du har så otroligt mycket positiv energi. Men den här tiden måste ju ha varit otroligt tuff för dig ändå. Ja, jo, det var det. Självklart. Jag trodde inte jag skulle överleva, så det var väldigt tufft. Och jag är ju väldigt positiv, och varje gång jag kom hem från sjukhuset så var jag liksom så här, nu är det nya tag och in i studion, jag ska spela in en ny skiva och sådär. Men det var med infektion, de fick inte bukt med det, så att, ja, när jag varit hemma kanske någon vecka och tagit antibiotika och sen så var jag dödssjuk igen och fick åka in på ligga inlagd på infektion och fick intravenös då. Var dödssjuk igen, så att efter då de här 6 månaderna, då var jag ju helt färdig liksom. Så till och med jag med all min positiva styrka, då kände jag mig ganska slut. Och... Men hur kom du upp till ytan igen då? Tack vare att jag har en underbar mamma och vänner, det betyder ju allt liksom. Och sen så har ju musiken alltid varit så otroligt viktig för mig. Alltså det är en otrolig glädje, jag är så tacksam att jag har musiken i mitt liv, att jag kan uttrycka mig, att jag får... Speciellt att få spela live på scen är ju det som man får ju sån otrolig energi, och det mötet med publiken. Och så det har varit en drivkraft att jag vill tillbaka till det hela tiden. Men visst använder du också musiken till att hjälpa andra som hade varit med om den här katastrofen? Jo, jag har skrivit 2 sånger som har om tsunamin, eller tillägnat dem som... Vi har ju kontakt med många också som man har träffat i grupper efter och så. Och det är litet, men det var jag försökte skriva av mig och hoppas att det skulle kunna ge... Någonting åt någon annan, så sätta ord på det. Du berättade också om din relation till mamma. Berätta lite mer. Ni verkar ha en väldigt bra relation. Ja, det har vi. Jag har en helt underbar relation. Hon är min bästa kompis. Så det är ganska ovanligt kanske att man är bästa kompis med sina föräldrar. Och så. Men nu finns inte min pappa och min bror längre heller. Så att vi är väldigt nära varandra. Och vi är som bästa kompisar. Vi har varit ute och backpackat tillsammans och i Australien och grävt efter opaler. Vi har varit ute på äventyr i Sumatras djungler och sett orangutang och så. Hon är en äventyrare också. Så. När är du som lyckligast? Det finns många tillfällen. Men jag älskar att spela och stå på scen. Och sen när jag får snorkla, då är jag också lycklig. Fortfarande? Trots det du har varit med om? Ja. Ja, men om du nu blir lycklig av musiken, då måste jag få höra dig spela lite till. Ja, visst. Ja. Gärna. Vad är det för låt du ska få höra? Det är titelspåret från nya skivan som heter Higher Ground. Vad handlar den om? Den handlar om hur svårt det kan vara att ge sig av fast att man vet att det är det som är det rätta. Varsågod. Tack så mycket. So I close the door, I forget the key, I know just what I'm not, but I know not what is me. Whoa, I've been lost before, but you've got me found. Swimming for the shore, baby, you were my higher ground. Now they say we're done, but you say we've just begun. 1,000 mistakes I know, we don't want our hearts to break. Heart beaten slow by your words, how well we played a part, how the piercing truth will hurt. Whoa, hope has slipped us by.